Jag tycker vi lägger ner sång och musik och tvivel och all möjlig skit. Och så den kör vi på kockskolan. Den galna kocken. Ja. Vad sa du? Man ska ju rida något för att få färg, att de ska få färg. Men ja, de har ju redan färg. Det är det som är så svårt. De ska, ett tips är då alltså att de får en annan färg än de hade. Fast du är ju färgblind. Ska jag komma och hjälpa dig? Biffstrågan att står där också. Ja, jajamän. Nu ska vi se. Du improviserar inte så mycket då? Nej, jag vågar inte det faktiskt. Men... jag tittar ju på receptet och sen improviserar det. Ja. Nu är det ju... Vad är nästa steg? Så när jag liksom la i smöret och oljan, så då improviserar jag. Jag tittar ju på hur mycket som ska i, men sen när jag då... För det står ju ingenting hur man gör liksom när man måttar och sen för liksom... Nej. Det står, så det kan jag säga... Det är bara du. Där. Ja. Så det vet man inte hur detta... Sluta. Ska jag hjälpa dig? Nej, absolut inte.